2-3 blev det på straffar mot Skellefteå. Vad tänker du, Mattias Guter, efteråt? Nej, jag tycker inte att det är någon jättematch av oss. Vi kommer ut... Men första perioden är inte bra. Andra tycker vi spelar upp oss. Och tredje tycker jag också ändå är liksom... Men vi försöker och får in en, men... Ja, men går till straffar och där drog de det längsta strået. Vad säger du om Joakim Lindström straffar? Ja, de var riktigt bra. Han från Skellefteå som avgjorde. Ja, exakt. Nej, han är kylig. Jag tycker vi, jag menar Hultas är bra. Jag tycker att min är bra fast den sitter i ribban. Någon centimeter till ner så sitter den. Men nej, han gjorde det bra idag. Han fick väl alla... Ja, han gjorde ju hattrick. Ja. Fyrtrick om man hade fått räkna båda straffmålen, men det får man ju inte. Hörru, hur har det varit sen du... Det här var ju sjätte matchen för dig då, sen du kom tillbaka till Djurgården. Hur har det varit så långt, tycker du? Nej, men jag tycker det har varit bra. Jag krigar. Ja, har kommit in i det bra tycker jag. Och har väl spelat med lite olika. Petri mestadels och sen så har det varit Dick i några matcher och Dennis några matcher. Och, nej, jag krigar på, tar vad jag får liksom. Nej, det är bara att jobba på. Du fick lite tuff start också med en massa sjukdomar. Vad hände där? Nej, jag, samma dag jag skulle debutera så... På natten där så vaknar jag i liksom världens frossa. Går och tar tempen och har liksom 39,6. Har inte haft feber på, jag kan inte ens minnas liksom. Men jag har ju två små barn nu så att det, är väl, det kan ju komma därifrån. Så jag låg i feber 3 eller 4 dagar och var helt liksom utslagen. Så det blev ju en hel vecka borta. Så att jag börjar... nu har jag liksom fått tillbaka orken och börjar komma in i matchtempo och sådär. För det var ju innan... Innan, jag tror inte jag hade spelat på 4 veckor eller någonting innan det. Så att, det känns bättre och bättre hela tiden. Det har varit en lite råddig säsong där. Först måste jag tjuvkika. 12 matcher med Timrå, bottenlag. Sen 16 matcher med topplaget Luleå. Mm. Och sen här då. Mm. Hur är det att ha en sån säsong? Det är 3 olika stilar, det är 3 olika lägen. Ja. Det är 3 olika av allt på något vis. Ja, men exakt. Det, jag har väl fått gnugga olika spelsystem i alla fall. Nej, det är väl ingenting att rekommendera. Speciellt inte när man har familj. Varför blev det så här då? Ja, det... Jag vet, ja, helt ärligt så vet jag faktiskt inte. Det var... jag ville väl inte vara kvar där uppe i Sundsvall. Och i Luleå så hittade jag aldrig in liksom egentligen. Och då blev den här lösningen jättebra. Men det, nej, alltså det är svårt att säga. Det är ju som sagt, det har inte varit roligt. Alltså det har varit roligt att träffa mycket bra killar och sådär. Men nu lägger jag det bakom mig för det är verkligen här jag vill vara. Men när man kör en sån säsong med sådana 3 olika stilar som har fått gnugga. Hur är det, hinner man komma in i det? Hur lång tid tar det? Förut så hette det ju mer att man kommer till ett nytt lag, det är bara att köra. Men är det bara att köra? Nej, det är det verkligen inte. Sen är det klart att alla lag är olika och alla tränare är olika. Jag menar som till exempel i Luleå så tar det lite tid att komma in i det systemet. Och den typen av hockey. Och Timrå, där var det, men det är klart att det var ett system, dock lite friare kanske. Jag kommer inte ihåg om jag var 3, kan jag vara 3,5 månad eller någonting i Luleå. Så att där började man ju liksom komma in i det. Tyckte inte liksom, jag hamnade inte rätt i där jag är en bra hockeyspelare liksom. Så att, det är klart att det är svårt, man vill ju... Jag menar, ju mer man tränar och ju mer man spelar med ett lag, ju mer bekväm blir man ju i var man ska vara och sådär. Så att, nej, det är klart att det har varit hattigt och svårt. Det är inget att sticka under stol med liksom. Och så kommer man väldigt intensiva Luleå, både om man tänker på tränaren Vulan där och deras spelstil. Och hamnar i Djurgården, vad har du gjort för att komma in i det här stuket då? Har du fått någon specialgnuggning eller vad har du gjort? Ja, men vi kollade lite där första... Jag kom ju i slutet på landslagsveckan så då fick jag liksom ändå se lite klipp och tränarna visar liksom hur de tänker och sådär. Men på något sätt så tycker jag att jag har
det var här, lättare att komma in i det här än vad det var i Luleå, helt klart. Sen är det klart att det är någon gång ibland att man hamnar kanske i, oh shit, vänta, det här, så här gjorde vi i Luleå, liksom sådär. Men annars så tycker jag att jag kommit in i det bra, och nu jag har varit här men typ 4 veckor tror jag, något sånt där. Så att jag börjar ändå känna mig varm liksom i kläderna och vet vad jag ska vara på banan och jag tycker också att, om vi säger så här, jag känner igen mig själv på isen nu. Det har jag inte gjort speciellt mycket. Vad är det du känner igen då? Ja, men jag känner igen liksom, jag tycker att det är en rivig spelare och som skapar. Och jag har ju skapat mer på de här 6 matcherna än vad jag gjorde totalt uppe i Luleå. Så att jag börjar liksom hitta var jag vill vara i banan. Och där motståndaren inte är liksom. Och det är så jag alltid har sett mig själv. Så att det känns bra, även om det bara har blivit ett mål, så det kommer. Men sitter du och kör liksom matcher och sekvenser och spelgrejer fram och tillbaka, eller hur? Ja, men det är klart att man kollar på matcherna efterhand och sina byten och lite, för det gör väl alla nu för tiden. Du kanske får kolla lite extra. Ja, nej, men jag kollar alltid. Jag är hockeyintresserad, så att jag tycker det är kul att titta. Och sen så känner man ganska, man känner när man är rätt liksom på det och när man inte är. Och framförallt så tycker jag att men det är jättelärorikt att sitta och titta då på sina egna byten. Men jag tycker att jag är inne liksom. Mm. Hur har det varit för dig som människa allt det här då? Det har väl inte varit speciellt roligt. Men som sagt, jag har ju 2 små barn och en fru. Hur gamla är barnen nu då? Ena är lite över 3,5 och den andra, 14 månader kanske. Ja, så att det har varit slitsamt både för mig och min fru. Jag har väl gått mycket med dåligt samvete och ångest inom mig. För man vill ju att det ska vara bra för alla. Förut när det var jag och min fru då kan man ju ta mer egoistiska beslut. Det är mycket lättare. Hon kan alltid hitta ett jobb eller börja plugga eller sådär. När man har barn är det ju inte samma sak, och det har jag väl verkligen fått uppleva i år. Så att, jag har väl inte mått så jättebra den här säsongen, ska jag erkänna. Men man kanske blir starkare också när man klarar av det. Ja, men så är det. Och framförallt så tycker jag att vi har tagit oss igenom det här. Jag och hela familjen, men framförallt jag och min fru, gör ju jättemycket gott. Och när vi har fått komma hem nu till Stockholm och vi har ju precis köpt hus, så känns det som att det kommer bli bra där. Det kommer bli jättebra. Jag såg någon kommentar som du sa till Djurgården när du kom hit, att det, så fort du klev in så kände du att det här känns tryggt. Ja, men så är det. Och även om jag inte har varit här på 4-5 år så jag känner tränarna sedan innan och staben runt omkring och känner många av spelarna sedan innan, så att det känns, och det är här jag har familjen, det är här jag har mina vänner och är uppväxt, och både jag och min fru, så att det är en otrolig trygghet att få vara här och ha liksom alla i ryggen. Så att det känns, det var mycket som släppte när vi liksom kom hem och landade hela familjen. Det har varit otroligt skönt. Hör nu, jag såg också att du har ju faktiskt aldrig spelat, du var ju med och spelade upp Djurgården och du har ju spelat tuffa matcher, men du har ju aldrig spelat slutspel. Men nu stod jag och räknade lite här när väntar blir, och nu är ni i alla fall klara för någon typ av slutspel. Därför att de lagen som slås om den sista slutspelsplatsen har 65 poäng och där är det 3 lag som slås. Ja. Och 9-78, så de kan inte gå förbi. En av dem kommer att ta det, men ni kan inte butta sönder. Så det blir antingen åttondelsfinal eller direkt i kvarten. Och som det ser ut nu så är ni in i kvartsfinal. Och skulle, om det här var slutet, skulle ni få möta Växjö. Kan lika gärna bli Frölunda. Eller det är lite olika där vad det kan bli. Vad tänker du inför det? Ja, men det ska bli jätteroligt. Jag har ju spelat, är det min 5:e säsong eller någonting i SHL. Och har spelat ganska mycket kval. Både positiva och negativa. Det ska bli otroligt häftigt, och att få göra det på hemmaplan inför de här fansen och med Djurgården, det ska bli grymt. Och jag hoppas verkligen att vi klarar topp 6. Det,
Jag tycker vi har blandat jätte på slutet. Vi måste hitta en jämnare nivå. Ja, varför har det blivit så? Det såg starkare ut i början tyckte jag. Men efter nyår där så har det varit lite rörigt. Det är lite blandat. Ibland är det rörigt, ibland är det bra. Man vet inte riktigt. Nej, men jag håller med. Och jag vet inte, det är någonting vi pratar om dagligen. För jag menar, vi vet att våra toppar är otroligt höga. Vi måste liksom jämna ut dalarna. För det... Ja, vi gör ibland gör vi lite för enkla misstag och släpper in motståndarna i matchen för lätt. Så att det är någonting som sagt som vi jobbar på och pratar väldigt mycket om. Så nu, ja, vad är det? Är det 4 matcher kvar? Ja, det är det. Torsdag, lördag. Så det är bara att, ja, men vi måste som sagt komma samman och liksom inget gnäll, utan vi ska verkligen få rätt på det här. Om du skulle peka ut så här en grej som du tror att ni skulle kunna fixa bara till på... Här blir det. Idag är det tisdag. Till på torsdag, vad skulle det vara? Ja, framförallt komma ut bättre i första perioden. Men det är ju mer ett mindset. Ja, men det är det ju. Nej, men alltså egentligen... Robban sa det inför någon match här, ja, 2-3 matcher sedan, att vi ska liksom luta oss framåt och ta tag i det direkt. Det tycker jag är... gör man det så är mycket vunnet. Kommer ut och är aggressiva och verkligen trycker ner motståndarna. Idag tycker jag att... Ja, men vi ger dem lite initiativet, så att framförallt, ja, men det. Men ni har ju ingenting att förlora längre. Nu finns det bara att vinna. Det är väl bara att gå ut och vara glad och tälla upp och säga. Ja, nej, men jag ser det så. Släppa sargen lite. Ja, men exakt. Och framförallt här på hemmaplan. För nej, vi... det har varit lite väl svajigt, tycker jag. För allra sist, det är ju som det är, att det är olika... placeringar, tar olika placeringar, men om du bara fick drömma sig lite fritt, vem skulle du helst möta i slutspelet här nu i kvarten? Oj, den är svår. Jag tror att alltså det blir otroligt häftiga matcher mot ett lag som Luleå, för det är bra rivalitet. Jag tror att det skulle vara otroligt häftiga matcher mot Frölunda och även Färjestad, alltså någon av de tre. Det finns någonting mellan liksom fansen och även liksom lagen. Bra, mycket historia, så att någon av de tre.